annan. Jag vet att du inte är det. Eller att vi sett så ut. Jag vet att vi inte har det. Jag fryser om händerna. Du är varm. Du är. Du driver inte med mig. Dra! Jävlar, du rör inte min syster! Din syster! Maria, ser inte du att han är en av dem? Jag såg bara honom! Sagt åt dig! Det är bara en enda sak att göra med flickan på Puerto Rico! Det där är en lögn! Ha det lugnt, Tony! Lägg den till Irak, Chimos. Tror du mig? Du ska göra som jag säger. Har ni grann vad vill göra om? Vi ska ju inte koka på. Maria, du vet vad som gäller. Skrik inte åt mig. Man måste skrika på honom här! Chino, du följer henne hem. Bernardo, det är faktiskt första gången. Det skedde det Andreas, eh? Tänk på familjen. Gå hem nu, Maria. Kom nu, Maria. Maria? Det är det jag är ute efter. Jag är ute efter dig. För ett krigsråd. Jets mot hajar. Nej, inte helt på min sida. Ska vi ses hos Docs? Och ingen strul innan, va? Jag kan reglerna, produktig. Vamonos! Okej, Tony, vi ses hos Docs. Maria, finns ett vackrare namn på denna jord? Maria, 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 Maria. All den skönhet som finns ligger gömd i ett enda ord. Maria, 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 Maria. Nu vet jag att du är Maria. Jag hörde just ditt namn och öppnade min famn för dig. Maria, nu vet jag kysste Maria. Och inget är som förr, du öppnade en dörr för. Ett vackrare namn på den.